Ni har nu fått en kasse med de utlovade skrifterna. Det kommer mer. Det är så att det är fler produkter på gång på Riksantikvarieämbetet som har koppling till det vi har pratat om idag och till det här projektet som kommer så småningom. Jag säger inte mer, men jag vet att det kommer mer så småningom. Det är också så att de här skrifterna finns nedladdningsbara på nätet. Är det från och med idag eller? Från och med nu kan vi säga. I tidens anda. Och sen är det också så att den här filmen som jag pratade om, dokumentationen som pågår just nu, finns också på nätet på Riksantikvarieämbetets hemsida. Så de kollegor och politiker och andra som ni vill ska få mer av detta eller delar av detta har tillgänglighet till det också. Och vi ska också lansera ett par saker till här nu i snabb följd. Och vi ska börja med en skriftsamling och Leif Gren från Riksantikvarieämbetet ska beskriva närmare vad den handlar om. Och sen ska en kollega till Leif som heter Ove Bengtsson också ge ytterligare några inspel. Varsågod Leif. Okej, tackar. Jag ska presentera den skriften som handlar om goda exempel på hur bergsbruksmiljöer har fått en ny användning. Ska vi se här, nu ska jag klicka mig framåt. Den, ja, ni ser det i det gula fältet, så att det är den skriften. Så ser den ut och den ska finnas i kassarna här som ni har precis fått. Det är en del i regeringsuppdraget att ta fram goda exempel. Och det är egentligen bara en kort mening, så att det är inte speciellt precis ja, hur det skulle genomföras det här. Så att vi har tagit oss an det här uppdraget med att ja, utgå från ja, statliga kulturmiljömålen framför allt. Den här skriften, den är tänkt som en inspiration. Den handlar om Bergslagen, men den är tänkt att kunna inspirera till kulturmiljöarbete var som helst i landet. Och det finns även internationella exempel, så att den skulle kunna användas väldigt brett, den här skriften. Det vi betonar i den här skriften, det är verksamheter, så att det inte är de största eller märkvärdigaste gruvmiljöerna. Och det är inte ens gruvmiljöer alltid, utan det är en bred definition av gruvsamhällen som står i uppdraget. Men vi har valt en mycket bredare definition, att allt som har med bergsbruket att göra, så att säga. Så att hela processkedjan kan man säga. Som sagt, vi utgår från de statliga kulturmiljömålen, som också är ganska ja, allmänt hållna, men och det har varit väldigt roligt att kunna se att vi kan tillämpa de här statliga kulturmiljömålen så att de matchar väldigt väl med de verksamheter som finns i de här goda exemplen. De här målen kom 2014, men verksamheterna är ju många gånger mycket äldre än så, men som sagt, det är den här matchningen som vi har velat betona. Och det är inte statliga kulturmiljöer egentligen, alla de här, utan det är både offentliga och enskilda aktörer. Så att det är föreningar, nätverk och så vidare. Så att det inte bara staten handlar om. Urvalet baseras på en enkät som vi skickade ut. Vi fick in, bara från Bergslagen som det här handlar om, ett 70-tal goda exempel på hur man använder miljöerna på nytt sätt. Nu fick vi inte plats med alla i den här skriften. Det är ett dussin så att, representativa fördelade då på de här olika statliga kulturmiljömålen. Och alla känner säkert till de där, hoppas jag, som står i proppen från 2014. Ett hållbart samhälle med mångfald och kulturmiljöer som bevaras. Människors delaktighet, del två då, eller mål två, det blir del två i skriften. Ett inkluderande samhälle med kulturmiljön som gemensam källa till kunskap, bildning och upplevelser. Och fyran, en helhetssyn på förvaltningen av landskapet som innebär att kulturmiljön tas tillvara. Så att det är den strukturen som genomgår alltså i skriften. Ja, det var väldigt snabbt. Så att jag är klar med det. Ja, tack. Föredömligt. Ja. Tackar.
Ove är naturligtvis lika föredömlig och ska prata om ett delprojekt som vi inte har pratat så mycket om, som heter varumärke och kommunikation. Ja, och det ska du göra på 3,5 minuter ungefär. 3,5 minuter. Varsågod. Ja, som ett annat delprojekt inom det här gruvuppdraget vi har haft, så har vi försökt att tillsammans med den här branschen som vi har nämnt och pratat om flera gånger, försöka använda oss av historia och de här miljöerna för att stärka varumärket. Och det har vi gjort i samarbete med ett annat uppdrag inom mineralstrategin, som har gått till som Business Sweden har hanterat. Och det har man tagit fram en plattform som vi förhoppningsvis kan få upp. En plattform som egentligen väldigt kort syftar till att dels öka utländska investeringar i Sverige i gruvnäringen och främja export av svensk know-how och utrustning till gruv- och mineralindustrin. Och vi bjöd in oss lite där och mottogs med öppna armar, måste jag säga. Och det började med att vi då hade lite input från kulturmiljövården på den här historiska sidan som finns i det, på den plattformen. Sen har vi gått vidare med det och vi kommer under våren här nu publicera, eller de kommer publicera tre fördjupande små berättelser i samband med det här. Och jag har en beta-version, brukar man väl säga i de här sammanhangen, på hur det här kommer att se ut. Det är nästan färdigt, men inte riktigt. Men jag tänkte vi skulle visa det här nu. Så då kan vi väl rulla den här filmen också. Deep in mines all over the world, tools and techniques developed by Swedish companies help people work safely and efficiently. These world-leading technologies are built on centuries of innovation, development, and a dedication to quality. Early miners won their ore by setting fires to split the rock, then smelted it in simple hearths. But in the 1100s, there was a revolution. Archaeologists have found the remains of one of Europe's first ever blast furnaces at Lapphyttan, now part of the Bergslagen Eco Museum. They've even recreated it as part of research into medieval industry. More developments followed. By the 1400s, inventive Swedes had harnessed water power to drive hammers in their forges. These advances in metalworking meant a big rise in the demand for ore. Mining needed to keep pace with the forges. The first books on mining aimed to record hard-won knowledge of the earth riches and how to work them, making it easier for others to develop new techniques. This remarkable text from 1587 even includes the music and words of a song praising God's goodness in giving us these resources. Sweden's mining industry grew rapidly. By the 1700s, the great mine at Falun was producing 70% of the Western world's copper. The huge pit became a tourist attraction, and it's still an impressive place to visit today. The mines attracted the best engineers and inventors of their time. People like Christopher Polhin, who designed elaborate systems called Stangenkunst to transfer power up to 2 kilometers from water wheels to mine shafts, driving pumps and lifts. Stangenkunst was still in use until the mid-1800s. Today, some systems are preserved at Falun and Norberg in Bergslagen.